Nej, men gå Före. Nej, varsågod. Ja, jag har någonting. Choklad och vanilj och jordgubb. Och pär. Och... Nej, jag tror det stämmer mig. Något gott då? Något gott kanske. Nej, ingen något gott. Ta. Ta någonting annat istället. Päron då? Päron och päron. Päron och hallon. Gud vad gott. Ni kan överstämma. Ja, nu. Ja. Hörrni. Ett gott råd. Testa kokos. Ja, kokos det är gott. Kokos, ja, det är det. Ska vi ta det? Hon till höger är ganska fräsch. Den blonda. Ja. Åh, oh, vad gott. Mm. Schysst kokos, va? Ja, inte. Vänta, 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 vänta. Vad ska ni göra ikväll? Va? Ja. Jag får se. Ja, du ser den, kolla. Åh, vilken tur. Ja, det här var bra slag. Det var bra. Lite då. Ett lite. Ingen hjälp. Putta bara lite grann så att den kommer nej, mitt framför. Ja, bra. Det är ett krosslag. Ja, det ska ni få verkligen uppgöra. Vänta, musiken. Vad håller du på med? Ja, men vänta. Ja, men det kunde vara väl klart. Sluta nu. Nu, men han liksom spik varenda gång och liksom, ja, det är bra nu, pojkar. Det var liksom vid 10-årsåldern och sådär, va? Ja. Vad jävligt kul. Ni var ju också jävligt bra. Gud, du tänker bara på Niklas. Mm. Funkar inte när? Säger jag. Så. Hörru, Pyt, vad fan håller du på med? Jag har sagt åt dig att lägga av på skönhet i hela världen. Ja, då har jag ju sagt till dig flera gånger. Du får fan tomt att lägga av. Vad är det då? Tjena, Anna. Hej. Du, jag ska till en stuga nu, va? Men kanske måste vara hemma i tid. Nej, inte ikväll. Ja, men kom då. Kan jag också hänga? Jag fattar ingenting. Nej, jag fattar ju skitförbannad. Jag fattar ingenting heller. Men är vi på väg? Jag är ute i ett sommarställe. Ja, vad ska vi göra där då? Akta bågen! Åh, oh, gud! Han kör! Vad är det han är på med? Fy fan, du är helt galen. Det kunde gått jävligt illa. Jag tycker det var otäckt. Ja. Ha, du får med godis. Oj! Du får en. Och du får en. Fy fan! Och du får en. Hej allihopa! Lite här får jag en. Du måste ju vänta tills det börjar glöda. Mera eldsvätska. Var är ölen någonstans? Var är ölen? Ölen? Ja, vad är det? Nu skår vi det här. Lägg upp det. Åh, Nickel. Oj! Jag gör det. Jag gör det.
Tjena. Nej, vad gör hon? Kommer han nu? Är någon ska inte stan? Nu? Nu ska vi röka och ta det lugnt. Om du vill gå hem förstås. Jag tycker ni är löjliga som håller på med det. Inte löjliga. Varför kan ni inte vara själva istället? Vadå vara själva? Har du rökt på någon gång, va? Nej, men min brorsa. Din brorsa. Har du inte rökt ska du inte snacka. Testa. Nej, jag vill inte. Ja, men det är skitbra alltså. Nej, jag vet inte om kommer gilla det. Fan, pröva i alla fall. Det är jävligt schyssta prylar. Det går över med ett par timmar så alltså. Du kommer inte må dåligt, jag lovar. Du kommer känna dig jävligt skön. Försök håll kvar lite. Testa längre. En gång till. Det är bättre. Pröva en gång till. Håll kvar lite. Suger. Vilken tur att jag fick skjuts hem igår. Gud vad dålig jag blev. Jag kommer inte ihåg ett dugg. Och bara nog för att du blandar. Mm. Öl och röka, det är, man ska bara röka, det är inte bra att blanda, då mår man bara dåligt. Idag är en perfekt dag för Brass. Varför det? För att du är ensam och solen skiner. Ja, men jag tycker det är dumt att börja röka dag igen. Anna, hör. Nej, jag känner inte för det. Du behöver inte överdriva. Nej, bara ett par blås mer eller mindre. På tiden. Men det är för lite. Det fattas 850 spänn. Ja, jag vet. Jag har inte mer pengar just nu. Men jag fixar till nästa vecka, jag lovar. Jag har rökt lite för mycket. Du, Nicke. Jag tar jävligt stora risker för att ni ska få röka i den här hålen. Snuten ligger inte precis på latsidan heller nu för tiden. Så jag måste vara jävligt försiktig. Därför måste jag ha alla pengarna. Det förstår du. Va? Så att det blir värt besväret, ser du. Mm. Kan du inte dela i plugget då?
Jag kan dra av 300 spänn på skulden. Jag menar, eftersom du gör ett bra jobb. Fan, inte i plugget. Halva stan skulle ju få reda på det, alltså. Det vågar jag faktiskt inte. Okej. Då ses vi här om 2 veckor igen. Samma tid. Hej! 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 Tjena! Tjena! Hej, hur är det? Ja, det är bra. Kul att se dig. Hör du, jag kan nog inte följa med och bada. Nej, men bara för att jag och Hassa lite grejer att fixa. Vi träffas ju imorgon, eller hur? Mm, men... kan inte jag hänga med er då? Och så går vi och badar sen. Nej, det går inte, alltså. Vi har lovat Hasses farsa att flytta en del tunga prylar. Jävligt tunga. Jag träffar dig imorgon, så jag lovar. Okej? Okay. Hej då. Hanna, pappa och jag går ner till Erikssons ett tag. Sitter och pluggar? Mm. Jo, jag sa att vi går ner till Erikssons. Det finns efter kvar i kylen om du vill ha. Hej då. Hej då. Tjocka in park. Fixa flås och kondition. Jag började röka hasch när jag var 13. Så efter plugget så var det varje dag. Ja, så gott som varje dag. Så blev man försoffad och förslappad och ja, likgiltig liksom. Och du då, Åke? Jag började för en 10-13 år sedan. Jag började med hasch. Det var ren nyfikenhet. Och sen fortsatte man med amfetamin, fenmetralin, LSD, heroin, morfin och jag har gått igenom alltihopa. Så går det så jävla snabbt, va? Man hinner inte tänka. Som mina gamla polare som inte knarkar längre kom fram till mig och sa att lägg av för fan. Och jag sa, jag blir inte torsk på det här. Och så fort man hade fått ihop pengarna så gick man ner och tjackade. Hur fick du ihop de pengarna? Ja, snodde. Från föräldrar och sånt. Har du varit inne i stan och snott nu någonstans? Ja.
Jag fortsätter fast jag vet att jag leker med livet. Risk för att dö och sånt. Finns det ingenting att leva för då? Vad är det, Anna? Du verkar så ledsen. Nej, det är ingenting. Men jag märker att det är någonting. Det är inte bättre att vi pratar om det. Är det Niklas? Ja, det är det att han har på rökt. Jag har också gjort det senaste tiden. Ja, jag märkte det. Och nu har jag fått reda på att han säljer också. Såg du det här tv-programmet som gick igår kväll om narkomaner? Nej. Ja, de var precis helt likgiltiga inför allting. Som sömngångar som gick omkring. Det enda de hade i huvudet var att få tag i mer knark. De hade börjat med hasch. Jag vet inte hur jag ska få honom att sluta. Det är så svårt att prata om det här. Han kanske gör slut mellan oss om jag håller på att snacka om det. Men du måste ju prata med honom om du tycker om honom. Mm, du vet min brorsa Kenta. Han röker ju hasch. Men innan han rökte hasch så höll han på att sporta och sprang i skogen och han gjorde lite allt möjligt. Men nu, han är helt slö nu. Jag tror inte han märker det själv en sån gång. Det kommer smygande så här. Du kommer också bli så om du fortsätter. Jag lovar det. Med din klassföreståndare. Mm-hmm. Han sa att du hade varit borta en hel del timmar på sista tiden. Jaha. Ja, har du skolkat? Jaha. Men annars så kan du väl inte svara? Att du måste sköta i skolan. Men jag har ju gjort läxorna i alla fall. Nej, det måste väl vara när killen är ute och lugna med. Det är inget fel på Niklas. Han är jättefin. Jag har inte ens träffat honom. Ja, men det spelar ingen roll. I fortsättningen så låter du bli träffa honom så ofta. Ja, för skolarbete måste komma i första hand. Ja, men det kan väl inte du bestämma, mamma? Ja, mamma tycker precis som jag. I kväll stannar du hemma. Ni är inte kloka!
Hör du, Anna? Vad sa du att du var här då? Är någon som har varit taskig mot dig? Jag har tänkt jävligt mycket på dig. Och mig. Du måste sluta röka, Brass. Det är jävligt farligt. Brass är inte alls så farligt som du tror. Det är mycket farligare att knarka och dricka. Ja, det säger alla som knarkar och dricker också. Fattar du inte det? Och tänk på pengarna. Du skulle kunna göra jävligt mycket för dem. Du, jag får jävligt mycket för mina pengar. Vad får du för pengarna? Ja, jag blir flummig. Jag ser saker på ett annat sätt. Sådär. Tänker du sitta i den här jävla parken hela ditt liv? Fan, du verkar inte intresserad av något annat. Skärp dig lite nu. Du har själv rökt mig massor med gånger, eller hur? Men jag tänker aldrig röka igen. Aldrig någon gång. Oj, oj, oj då. Oj, oj, oj då. Fan, du, det är inte klokt. Jävla idiot. Vänta, Anna, hör du. Vänta. Så farligt var det inte? Tänk inte vara ihop med någon som polisen kan ta när som helst. Men vadå? Ja, men jag vet att du säljer. Jag har ju sett dig själv. Jag fattar inte vad du håller på med. Det verkar ju för fan helt sjukt. Det var bara några gånger. Du hade räckt för mycket och blev skyldig pengar och så. Fan, kan vi inte snacka om något roligare nu? Hörru, vänta, du kan ju inte bara dra så där. Inte. Anna, vänta, hörru. Nu, vi måste snacka om det här nu. Det är slut nu. Vi ska fortsätta träffas för att lägga av och röka. Det bara är så. Titta på. Jag ska inte ha. Vi tar.